Jag tror på alla människors lika värde, men också att människor är olika. Och därför eftersträvar jag och mitt parti ett samhälle där alla människor får synas och där alla människor har lika möjligheter. Men vi människor är också olika. Och det gör att vi har olika behov, olika önskemål, och därför ska det också finnas utrymme för var och en att kunna bestämma väldigt mycket själv. Det här spelar roll för vår syn på familjen, barnomsorgen, föräldraförsäkringen, att familjerna kan själva. Är man vuxen nog att sätta barn till världen så kan man också bestämma över sin egen vardag. Viktigt för mig är också äldreomsorgen. Det handlar om människor som behöver stöd många gånger, och där gäller det också att se alla människors lika värde. När det gäller sjukvården så tror jag att tiden är kommen för århundradets sjukvårdsreform. Jag tror att framtiden kräver både för en jämlik vård och för bättre användning av resurserna att staten driver sjukhusen i fortsättningen.